Nu har vi fått tummen upp och den röda lampan lyser. Hjärtligt välkomna till dagens andra valbara seminarium. Har ni haft det bra första seminariet? Ja. Vad såg ni för något? Nej, men ni var nöjda. Det känner jag så att ni har fått lite påfyllning. Tanken är ju att vi nu ska fylla på ytterligare egentligen från den panelen som vi inledde dagen med och också grundtemat för hela den här konferensen och hela den här dagen. Seminariet heter ju Anna, Alice, Annika och punkt, punkt, punkt. Och hur når kulturskolan nya målgrupper? Och som i panelen så togs det upp olika delar av eller olika perspektiv på det här med nya målgrupper. Man pratade både utländsk bakgrund, vi pratade socioekonomi, det var funktionsvariationer och så. Funktionsvariationer är ett annat seminarium som någon annan här inne säkert redan har varit på en omgång, kanske. Så vi kommer inte att fokusera på det här, utan här kommer vi ta avstampet just utifrån det socioekonomiska och då med utländsk bakgrund också till viss del i det. Och jag tänker att vi behöver inte grotta ner oss något mer i problemformuleringarna. Eller känner ni att ni vill ta en vända till och gegga till det lite till sådär? Att känna att vilka är det vi inte når och allt det där. Utan jag tänker att vi har fått en väldigt bra bild av den här presentationen under förmiddagen. Med de här rapporterna från Göteborgs universitet som pekar ut att det är medelklass, flickor med svenska föräldrar, med högutbildade föräldrar framför allt. Hur det påverkar rekryteringen till kulturskolorna. För att försöka bena ut det här under de nästkommande 40-45 minuterna så har vi en eminent panel här som kommer att hjälpa oss med det. Ni har redan träffat Tom, Pia, från Studiefrämjandet. Vi har Wendela Idun från Street Star Sisters och Blackout. Och så, du kommer få berätta lite mer sen om det. Vi har Mariella Sivertstrand från Kungälv kommun, kulturen där. Och på hemmaplan så har vi Madeleine Herberén från Kulturskolan Stockholm. Jag heter Simon Strömberg och jobbar sedan 3,5 år tillbaka på Kulturrådet. Med fråga, inte direkt kopplat till Kulturskolecentret, men jag jobbar nu sedan en månad tillbaka lite övergripande med verksamhetsutveckling vad gäller breddat deltagande, demokratiutveckling och den typen av frågor, social hållbarhet och det. Och där det här i allra högsta grad finns med i det här. I mitt tidigare liv så har jag i allra högsta grad anknytning till kulturskolan där jag då tillhörde just Kulturskolan Stockholm i 12 år. Bland annat som utvecklingsledare just för demokrati- och delaktighetsfrågor. Och drev bland annat ett center, startade upp och drev ett center under 10 år som heter Unga Berättar. Som jobbar med storytelling och medier och verksamheter. Och jag känner många i publiken som jag har samverkat med på olika sätt under den tiden. Men jag tänker så här. I så här samtal när vi nu ska utgå från och prata om de vi inte når. Alltså det blir väldigt negativt. Utan jag tänker så här, vi behöver mer kött, blod och passion till de här samtalen. Håller ni med om det? Vill ni hänga med mig till Tensta? Ja. Vill ni hänga med till Tensta? Ja, vad härligt. För jag tänker vi gör just det. Vi tar oss direkt till en klass med Street Star Sisters och Wendelas kollega Imenella kommer att berätta lite mer. De som kommer och dansar med Street Star Sisters är mina systrar. Det är mina systrar. Det är inte många gånger tjejer får ett rum där de bara kan vara. Jag vill göra det här och jag gör det här för att det fanns där för mig. När jag liksom var väldigt medveten om att jag inte är normen så fanns ett sånt rum för mig där jag bara kunde vara. Jag var en tonåring som hade jättemycket självförtroende. Det var liksom inte att jag någonsin kollade mig i spegeln och tänkte att jag är skitfull. Men jag hade ingen bra självkänsla. Och när man inte har en bra självkänsla, man tillåter att människor skadar en eller man gör en massa dumma val i livet. Och det är det som jag kan se många gånger i de tjejer som jag träffar. Otroligt bra självförtroende, men dålig självkänsla. Och sen så kopplar man självförtroende till självkänsla.
Så det är självkänslan jag vill åt när jag liksom trycker på så mycket som möjligt. Självförtroendet är, Imen har sagt att jag ska göra det här steget så jag bara gör det. Det är en instruktion och en imitering av det jag precis lärt dem. Självkänslan är att de gör det jag sagt, men att de gör det verkligen på riktigt. Och att det kommer inifrån, lägger sin egen grej på det, sina egna känslor. Berättar sin story, även om det är min koreografi. Och det är det som är självkänsla för mig. Det finns inga förväntningar på dem när de kommer till oss. De kan vara klädda hur de vill. De kan se hur de vill. De kan komma med dålig attityd om de vill utan att bli ifrågasatta. De kan vara bara. Och så dansar vi och sen kommunicerar vi via det istället. Jag är dem. Det är det som är grejen. Om du bor i en villa på Danderyd eller om du är trångbodd i Ljusa. Allt det där spelar ingen roll när man kommer in till oss. Även om det spelar roll så fort man lämnar det huset så är det är bara en frizon där man bara ska få vara, få dansa, ha kul och träffa andra med samma intressen. Det är det som för mig är Street Star Sisters. Det är ett systerskap som inte finns någon annanstans. En liten applåd. Vi kommer återkomma till Street Star Sisters i par omgångar. Både utifrån Vendlas perspektiv som jobbar i verksamheten. Men även utifrån Kulturskolan Stockholms perspektiv att ha det här som samarbete. Hur funkar det egentligen? Men jag tänker att vi flyttar oss tillbaka lite i tiden till i förmiddags. Till panelen där Tom gav en väldigt bra bakgrund och en överblick över din syn på det arbete som ni bedriver inom studiefrämjandet. Och kanske framförallt inom folkbildningsfältarna med det uppsökande arbetet, det långsiktiga arbetet, det tidskrävande och till vissa delar jäkligt dyra arbetet för att nå dem som ni annars inte når. Som inte har, som har låg utbildning men också befinner sig i områden med socioekonomiska utmaningar. Och jag tänker att den här stunden vi har nu, att vi ska fokusera lite mer på praktiska exempel. Känns det okej? Okay? Ja, bra. För jag tänker att vi pratat om väldigt mycket. Och jag tänker att vi ska nu försöka få några stänk av hur kan det se ut på olika platser, men också utifrån olika perspektiv. Så att, Tom. Ja, ungefär 3 år sedan så klev jag ner från Riksförbundet på studiefrämjandet där jag hade ett uppdrag att genomföra en demokratiutredning av hela organisationen och titta nationellt hur vi skulle kunna bredda musikverksamheten. Jag tröttnade ganska snabbt, som jag var inne på seminariet där inne, på de som jobbade med musiken inte var alls intresserade av att göra något förändringsarbete utan hade massa sanningar som tjejer ville inte spela musik och så vidare och så vidare. Massa såna saker som liksom bara satt i väggarna i kulturen. Så då klev jag ner till Stockholmsavdelningen och jobbade då som handläggare själv med musikteamet där. Vi har jättestor musikverksamhet i Stockholm och jag hade då ett uppsökande uppdrag där som jag hade liksom berättat lite att jag ville testa på. Så då åkte jag ut till Rinkeby, började där. Hittade en grupp på 4 musiker eller rappare och en producent då. Lärde efter många om och men känna den gruppen och kom igång med en ganska klassisk musikcirkel. Började titta på vilka som fanns runt omkring de här ungdomarna och det var väldigt många. Det var 30-40 personer som var liksom någon form av svans runt den här gruppen. Och jag började titta, varför musicerar inte ni eller vad gör ni? Och då var man ganska övertygad om att man inte hade den talangen eller liksom möjliga förutsättningarna för att bli någonting. Men man tänkte någonstans att vi hejar på de här 4 killarna och gör allt för de här personerna. Och i det så började vi då identifiera allting de här 4 killarna behövde för att liksom komma till nästa steg i deras karriär. Och då var det allting från paketering till loggor, till texter, till hemsidor, till YouTube, till bättre kvalitet, mixning, mastering, allt som finns runt omkring.
Och där kunde vi då sätta de här 30-40 i olika studiecirklar i liksom planering, YouTube-kanaler. De startar en YouTube-kanal som heter GSS-TV, står för Ghetto Superstars, deras egna namn. Och de ville bredda bara från Rinkeby och få med Järvaområdet, för de hade massa kompisar i Husby och Tensta och så vidare som också höll på med musik och ville liksom skapa någon form av paraply. Gick jättebra, och sen så efter det så började jag titta liksom på riktigt, var är tjejerna? Det var inte en enda tjej inblandad i de här verksamheterna överhuvudtaget, eller i deras verksamhet. Och då berättade de då att det fanns inte så mycket förtroende. Det här var alltså de ungdomarna som man ser i stadsbilden väldigt mycket, liksom ganska så här. Det folk skulle kunna vara rädda för om man liksom tänker rent och blundar och ser liksom schablonbilder framför sig. Och det tyckte de någonstans var ett problem, så att då började vi liksom bena där. Vad gör de här tjejerna då som ni känner och har gått i samma klass och dagis med? Ja, de spelar basket. Och i det så bestämde den här gruppen att vi vill arrangera en basketturnering som är gratis för de här på en lovdag. Vi vill se till att de får spela i fred, att inga killar håller på och stör och så vidare. Och där hade ju kunnat ta stopp. Jag hade ju kunnat sagt att men vi sysslar inte med sport, vi kan inte arrangera sport. Men jag såg att arrangörskapet var det spännande här. Så vi tittade på den cirkeln istället. Arrangerat kulturevenemang som blev den här turneringen med då ett kulturarrangemang i form av den här konserten som var efter liksom, sporten var klar och workshops i att skriva och komma igång med musik med Cherry och Linda Pira som ställde upp. Jättesuccé. Efter det här gjorde de en till talangjakt som varit ännu större. Då kom det alltså ungdomar från hela Sverige till Rinkeby, vilket var chockerande för dem att höra att folk på riktigt hade hoppat på tåg och sånt där för att åka dit och ställa upp. Så det var väl en 300 bidrag som kom in som ville ställa upp i den här talangjakten, och jag tror att det var strax under 1000 personer i lokalen. Kostade egentligen inte så mycket att genomföra, men vi hade Stockholms stad med såklart i det här. Och det som var viktigt för mig någonstans var ju att det här inte var studiefrämjandets arrangemang, utan det här var ju deltagarna vi hade i våra cirklar som ville göra det här, ville skapa. Så därför var det viktigt att de stod som avsändare också. Och så valde vi att inte göra massa PR kring det här, för vi vet ju att lokaltidningar vill gärna skriva när det händer positiva saker, och liksom mina chefer vill gärna gå till stadsdelen med bra bilder på fantastiska verksamheten vi genomför och så vidare. Men det tyckte jag var super viktigt att inte liksom klampa in och liksom äga eller på något sätt ta credden för någonting de hade gjort. Och det någonstans var starten till det som blev en arvsfondsansökan till för att få igång det här uppsökande teamet. För det kostar ju som sagt, som ni förstår, väldigt mycket tid att lära känna en sån här målgrupp. Det är konstiga tider man har möten på. Det är ganska ofta folk kanske har förhinder väldigt tidigt eller väldigt sent in på, och man är redan på väg ut mot Rinkeby och så vidare. Och där kände jag att jag behöver liksom ge den här extra tiden. Men den extra tiden kostar ju också pengar för organisationen. Jag tänkte en fråga bara där kring. Vi såg ju Cherry som är gigantisk, inte bara i området överhuvudtaget nu på musikhimlen. Hur viktigt var det att ha de här lokala förebilderna som inte bara är lokala personer på plats, utan de faktiskt är role models? Ja, alltså det är en dröm för mig, men jag vet att hade jag ringt Cherry eller Linda Pira så hade det kostat pengar. Så att jag tänkte inte ens den tanken. Vi sitter ju inte på pengar och budget och kan liksom hålla på och arvodera folk på det sättet. Men det var ju en helt annan sak om det är lillebror eller kusin som ringer och säger hej, vi håller på att göra en grej för området här. Cherry, vill du ställa upp och prata med unga tjejer om och komma igång med musiken? Så då var det en no-brainer för henne och för oss och för alla. Liksom. Så att det där är såna saker som ser dyra ut, men när de sker organiskt och på rätt sätt så faller allting på sin plats ändå. Och just att Cherry kunde känna sig trygg med att vi inte basunerade ut hennes namn överallt och försökte liksom visa på vem vi har bokat. Utan vi berättade inte om. Det fanns ingen kommunikation om vem som skulle hålla i workshopsen i kommunikation. Och framförallt så marknadsfördes det bara på sociala medier liksom dagen innan. Mm. Tack. Jag tänker att vi hoppar vidare. Vända, om vi bara switchar lite plats. För på tal om stora stjärnor. Jag vet inte hur många av er som är bevandra inom dancehall. Många här inne känner till, några sådär. För vi har en stor stjärna här nämligen inom kategorin dancehall framförallt. Som har vunnit priser både utomlands och i Sverige.
Men då framförallt under artistnamnet Blackout. Eller i, ni är flera. Det är du, Binta Blackout och Vendela Blackout framförallt, yes, i det här arbetet. Du engagerade redan 2007 lite mer aktivt, men då var det en annan grupp som heter Zumbas. Yes. Och det var lite mer mixat då. Det var både street och det var dancehall och det var lite annat det där. Men sen så var det 2009 ungefär som ni då, snart 10 år sedan, ja, 10-årsjubileum snart här, firas. Så formerade ni den här Blackout som också varit en kärna i Street Star Sisters. Yes. Var jag rätt då? Yes. Ja, härligt. Hur kom det sig att du började med allt det här? Vad var det som fick dig att ge in i dancehall? Och... När jag var yngre så var det, eller det är fortfarande väldigt dyrt att gå ta dansklasser och så. Och jag hittade när jag var ungefär 16 år gammal tjejer som hade samma intresse som mig. Och vi startade en dansgrupp som hette Zumbas på den tiden. Vi sågs varje dag efter skolan. Jag gick i ettan på gymnasiet och då, jag var yngst. Så de andra gick från trean och vissa hade tagit studenten. Så vi sågs varje dag efter jag hade slutat skolan. Vi tränade och delade med oss av det som vi kunde. För ingen av oss hade riktigt gått någon typ av dansutbildning eller så. Utan det var endast av passion och intresse. 2009 så valde vi att splittra den gruppen. Då jag och Binta, vi ville satsa mer på just dancehall och vi brann väldigt mycket för just dancehall och allt med dans och uppträda och undervisa och så vidare. Så vi började åka till Jamaica där dancehall kommer ifrån. Dancehall är inte bara en dansstil utan det är också en kultur. Så vi valde att åka dit för att förstå allt om kulturen och dansen. Och det är någonting som vi fick lära oss alltså på gatorna. Hur de dansade på fester och så. Och så tog vi med oss det tillbaka och försökte ge den information vi hade till våra elever. Som kanske inte då hade möjlighet att åka till Jamaica. Men som vi senare har tagit med oss till Jamaica. Vi åker till Jamaica 2-3 gånger om året. Och försöker ta med en grupp elever i alla fall en gång av de gångerna. Så att de ska få verkligen förstå vad vi sysslar med och vart det kommer ifrån och så. Och dancehall är väldigt... varför vi tycker om dancehall så mycket och varför det blev just dancehall tror jag är för att man får ett rum att uttrycka sig väldigt mycket, speciellt som kvinna. Och det är det vi trycker på väldigt mycket och det vi representerar just Blackout. Sen finns det en massa andra dancehallgrupper som kanske fokuserar lite på annat. Men vi står väldigt mycket för att kvinnan ska få ta plats. Och inte hela tiden vara på ett visst sätt eller behöva anpassa sig på ett visst sätt. Och så. Och att det är en väldigt, även dancehall är en väldigt mansdominerande kultur och dans och så. Men det är också som Imenella sa här i videon som ni såg att... Street Star Sisters handlar väldigt mycket om att man ska få ta plats och det ska vara ett rum där man kan vara sig själv. Man får klä sig hur man vill. Man får uttrycka sig via dans. Vi kommunicerar mycket via dans. Och det är kanske så det börjar väldigt mycket. Sen så finns det också tjejer som kommer som känner alltså tillit och så till oss. Där de kanske berättar lite mer om vad som händer i deras liv utanför dansen. Men det är ändå ett sätt. Där de kan få lära känna andra som har samma intresse som dem och se att det finns fler som dem. Vilket jag tycker är väldigt viktigt för dem. Vi hade inte de möjligheterna när vi var yngre. Därför tycker vi att det är väldigt viktigt att vara en del av det. Vad betyder det? Vi var inne på lite med Tom där också. Men vad betyder det att ni då som förebilder... ändå för, och framförallt och kanske Imenella som är från området. Mm. Vad betyder det för verksamheten? För att det var vi också så kan man väl säga då rent när Street Star Sisters började i Tensta, då var det inte alls lika fyllda kurser. Nej, jag tror att det är viktigt för tjejerna som kommer till oss att de känner alltså tillhörighet, de kanske ser upp till någon som är väldigt lik den själv eller bara... De kanske har följt oss väldigt länge för vi alla har varit väldigt aktiva på social media. Och de vet lite vad vi sysslar med och vet lite mer om oss personligen. För vi bjuder ganska mycket på oss själva och sen även alltså, det vi gör professionellt. Så jag tror att det kan... Alltså att känna att de tillhör någonting eller... ja, jag tror det är ganska viktigt. Mm. Vad har det betytt för dig att få vara... Du är ju...
prisad, du har varit med i stora sammanhang både internationellt, nationellt med ditt eget konstnärskap. Mm. Vad betyder det för dig att få vara inspiratör eller ledare i det här sammanhanget? Alltså det betyder ju mycket, även om det kanske inte var tänkt från början att det skulle bli så här som det har blivit. Men det har ju varit alltså en väldigt typ rolig och alltså vi har ändå kämpat ganska mycket och så jag tycker att att få typ hur ska man säga, leda de yngre som har samma intresse eller samma drömmar som oss, det känns jättekul och typ viktigt, för man kan pusha dem till lättare vägar eller ge dem tips om hur de ska komma dit, samtidigt som man kan få dem att förstå att alltså de kan göra på ett annat sätt, ett lättare sätt, ett bättre sätt. Mm. Du, i inledningen någonstans sa att det fanns inga kurser eller utbildningar den så ni var tvungna att åka till Jamaica. Inte helt trist i för sig. Men idag, hur ser ni själv på er verksamhet idag? Streetstar Sisters. Ja, utifrån just det att du sa att det inte fanns någon verksamhet. Men idag så... Ja, alltså jag tycker det är jättenice och jätteviktigt. Just för att ungdomar ska ha lite mer att göra. Det är många som är ganska uttråkade, har jag märkt, speciellt i vissa förorter och så, där jag hänger ganska mycket. Och jag känner att det är väldigt viktigt att, även om det inte är dans, men att man kan fokusera på någonting som kan få folk att alltså, underhålla sig själv med någonting. Och det har ju varit väldigt, alltså även folk som inte dansar idag som har dansat med oss tidigare som man ändå möter idag kan ha beskrivit att just den här perioden de kom och dansade med oss har format dem till en viss typ av människa, eller de fick med sig någonting speciellt under den tiden, eller de har vänner som de fortfarande umgås med. Att det har hjälpt dem väldigt mycket även om de dansar eller har slutat dansa idag. Mm. Tack. Jag tänker att det är viktigt att vi förflyttar oss då lite från blå linjen. Vi har varit i Rinkeby och vi har varit i Tensta i Stockholm. Men många av de kulturskolor som vi har runt om i landet har ju andra förutsättningar än kanske just kulturskolan i Stockholm. Av massor med olika anledningar. Det kanske inte finns så många världsstjärnor i stadsdelen eller på by. Man vet inte. Det kan ju vara så också. Men vi ska bege oss till Kungälv. Och där Mariella ska få berätta lite mer om hur ni har angripit det här med att nå nya grupper och hur ni någonstans i en omställningstid just nu för er verksamhet. Om jag skulle beskriva Mariella då, så är du sångerska, fotbollsmorsa, kulturchef i Kungälvs kommun. Du får väl säga någonting om det sen kanske, vad det innebär. Som hittar driv och entusiasm för arbetet genom en stark tro på vikten av kultur. Både för att skapa ett fungerande samhälle, men kanske framför allt för att skapa kreativ och välmående befolkning. Mm. Vad har ni gjort i Kungälv? Ja, det ska jag berätta lite grann om. Vi flyttar oss till Kungälv då. Alltså 42 000 invånare har vi i Kungälv. Ganska nära Göteborg, men dock en ganska liten kommun. I min del av det jag är ansvarig för så har jag så att säga hela kulturen. Alltså kulturhus och konsthall och teater och kulturskolan och ja, så. Så att vi är ganska samlade, och det kan man ju bli i en liten kommun på ett annat sätt. Det blir liksom ingen isolerad, kulturskolan är ingen isolerad del, utan en del av ett större kultursammanhang i alla fall. Så att, låt oss hoppa till Kungälv och så ska jag berätta om några ögonblicksbilder från vår kulturfritidsgård som heter Kultlab. Jo, jag ser en stor mängd ungdomar sitta inne i Kultlab och de håller på att tillverka sushi. För nu har några av ungdomarna bestämt att en sån kväll ska vi ha. Och nu så är alla helt engagerade i det här att tillverka kreativa skapelser, alltså sushi. Och pratar om livets allvar samtidigt, såklart. På ett annat håll så ser jag en pojke som beskriver sig själv som en hemmasittare. Alltså mest vid datorn, aldrig faktiskt ute på sin fritid. Som kom i kontakt med att vi hade graffiti-workshop. Och sen dess är en av dem som driver hela det jobbet med graffiti på Kultlab. En ungdom har via vårt HBTQ-häng och kurserna i cosplay hittat hem till sin grej. Hen har tidigare inte haft kompisar på fritiden, men nu är ungdomen varje vecka och skapar de här fantasifulla kostymerna ihop med andra kompisar och pedagoger.
FIFA-killarna som sitter vid spelen och har gjort nu i flera år har faktiskt den här sista tiden börjat vara med. Plötsligt är de med och gör screentryck på tröjor och är med på workshopsen. Och det är ju häftigt. En kille med saxofon kom indrusande en kväll och har fått den här sin mormor. Här är saxofon. Ja, och jag vet inte hur man gör. Så. Och då så inser ju Kultlab-medarbetarna att jaha, vi måste ju föra ihop den här personen med vår saxofonlärare. Ja. Och så blir det lite kärlek där och nu är han kulturskoleelev då. Så kan det också gå. Hur hamnade vi där i det här Kultlab, alltså kulturfritidsgård? Jo, det var så att vi såg ju precis som många andra kulturskolor att vi har en fantastisk kulturskola. Men vi måste också bredda oss och nå andra grupper än de vi faktiskt gör idag. Vi fick samtidigt ungefär ett politiskt uppdrag att skapa ett kulturhus med fokus på barn och unga. Och många ungdomar efterfrågade en central mötesplats. Någonstans där man kunde mötas som inte var fritidsgård i någon del i Kungälv. Och då slog vi ihop alla de här sakerna och tänkte, oj, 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 hur gör vi nu? Och vi gjorde planer och så. Och sen så kom som tur var någon på att vi får nog prata med de där barnen och ungdomarna lite grann också. Så då gjorde vi ett väldigt stort och riktigt härligt arbete kring att vi har så delaktighetsprojekt där vi pratade och pratade och pratade och frågade, vad vill ni? Vad vill ungdomarna och vad vill barnen? Och lite snabba resultat bara utifrån ungdomarna nu så kan man säga att 13-15-åringarna svarade ungefär som här. Så här, vi vill ha stämning. Mysigt vill vi ha på kulturhuset. Vi vill skapa själva. Vi vill vara med och säga vad vi ska göra. Ni ska inte titta på, vi vill hitta på. Och det vill vi göra hela vägen. Vi vill komma till er verksamhet. Och när vi väl är där, när just jag känner för det, då ska det hända kul kulturgrejer. Och sen vill vi ha kul verksamhet på loven, för då är vi lediga på loven. Då vill vi ha verksamhet. De äldre gymnasieeleverna, de sa att ja, vi vill kanske inte vara på kulturhuset, för det är vägg i vägg med gymnasiet på vår fritid. Men om vi kommer, ja, då vill vi att det ska vara mysigt i huset, vad mycket önskemål och mål i huset skulle vara. Men också nischade kurser, väldigt liksom små, smala ämnen, kortkurser vill de ha. Och då funderade vi igen och pratade vidare med ungdomarna och har då gjort några tydliga förändringar. Vi fick göra en ombyggnation av kulturhuset och faktiskt fixa till lokalerna så att de blev just mysigare och mer hängvänliga. Och det är klart att det var ju härligt och det kostade faktiskt också pengar. Sen fick vi utvecklade vi den här kulturfritidsgården, Kultlab, som jag ska berätta mer om alldeles strax. Vi skapade också en skaparateljé som har kurser i bild och slöjd. Inom kulturskolan, men där har vi också öppen verksamhet, till exempel cosplay, som är då till Kultlab, som har öppet, där folk får strömma in och ut. Och vi har lördagsöppet på i skaparateljén, så att varje lördag kan man komma och skapa med pedagog. Och så mycket lovverksamhet med kulturinriktning har vi numera. Och då är det ibland kulturskolans lärare som är med på det, och ibland är det externa som håller i det. Men lite fördjupning kring Kultlab då. Vad är det? Jo, det är då ett öppet häng där ungdomarna får komma. Tre kvällar i veckan har vi öppet just nu. Måndag, torsdag och fredag. Från ungdomar från årskurs 7 och uppåt. Det är kostnadsfritt. Ingenting får kosta där. Det är liksom det som är grunden. Och vi bygger allting med ungdomarna. Det är väldigt få grejer som kommer från medarbetarna, utan det är ungdomarna som önskar och är med och hittar på projekt. Harry Potter live och allt vad det kan bli. Det bemannas då av ungdomsarbetare från fritidsgårdarna och som fältar och så annars. Och av bibliotekarier och av kulturskollärare. Så vi har en jättehäftig mix där som blir otroligt livfullt och med olika kompetenser verkligen in i ungdomsarbetet. Och en vanlig månad, om man ser nu har jag framför mig här november-december-programmet, då kan det vara alltså, öppet de här kvällarna men alltid någon typ av workshop som pågår. Gitarrkurs några gånger, cosplay då ofta, japanska har vi på kurs nu, hiphop-workshop och så är det fotoworkshop. Så kan vi, alltså, alla möjliga typer av kulturella verksamheter. Avsluta med lite hårdfakta, alltså statistik. Oktober 2018 så var det på de här kvällarna 303 besökare. 64% är killar och 36% är tjejer. Hälften är gymnasieelever, hälften är högstadieelever.
Och vi ser att det här har verkligen berikat kulturskolan. Och vi håller på fram och tillbaka och berikar varandra. Och biblioteken och ungdomsfritidsgårdarna. Alltså det blir ett jättehäftigt växelspel och samarbete. Tack. Jag är lite nyfiken här på att du räknade upp. Det var ju väldigt mycket både högstadieelever och gymnasieelever. Kulturskolan brukar ju prata om att man tappar elever i ungefär den åldern. Hur ser ni på, har det bidragit till att man fått nya deltagare på det viset? Ja, alltså kulturskolan har fått en del nya elever. Men framförallt att vi får alla de här eleverna som kommer på de här kortkurserna. Då, de vill vara med på de här liksom, lite inte så djupa dykningarna utan få testa på olika kulturer. Och att vi är nog överraskade själva att det har blivit så mycket gymnasieelever, måste jag säga. Alltså att det är ändå hälften nu som är gymnasieelever och det är väldigt häftigt. Sen har vi samverkat mycket med integrationsstödjarna och de hemmen för ensamkommande som då har tagit med ungdomarna till oss. Och sen är det pojkar, ni vet, när jag hörde att ni liksom hummade lite, för det är ju så att vi har ju mycket mer tjejer i vanliga kulturskolan och här är faktiskt pojkarna med på ett annat sätt. Så att ja, nya grupper, absolut. Och, för det är inte bara kulturskoleeleverna, eller egentligen inte så många kulturskoleelever som kommer till det här. Utan det är andra, faktiskt. Tack. Vi kommer ha några sammanfattande frågor sen efteråt för hela gruppen. Men jag tänker att vi flyttar oss tillbaka igen till Stockholm. Dels för att få lite perspektiv på det här med Streetstar-samarbetet som vi har här nu också. Men också för att en viktig del i det arbetet är ju samarbetet och samverkan. Och vad innebär det? Och vad innebär att dela erfarenheter med varandra? Kulturskolerådet har ju ett arvsfondsprojekt som man kan säga på riktigt startade här nu efter sommaren, under hösten. Där Madeleine är en av samverkansstrategerna. Ett samverkan, storstadssamverkan mellan Göteborg, Stockholm och Malmö. Och Madeleine har jobbat på kulturskolan i Stockholm länge. Det är 12 år som hon har arbetat där, både som teaterpedagog, som jämställdhetsstrateg och nu då som den här samverkansstrategen. Jag skulle kunna berätta lite kring det här. Ni är i uppstartsfasen fortfarande, men hur är tankarna med det här storstadsprojektet? Nej, men tankarna är ju, syftet med projektet är ju just breddat deltagande. Att hur når vi fler barn och unga i områden med sociala och ekonomiska utmaningar? Men det som är fokus och kärnan i det här projektet är ju att det är genom samverkan som vi ska göra det. Och inte bara samverkan som jag upplever att Kulturskolan Stockholm och Kulturskolan generellt är bra på med skolan eller med andra liksom inom kommunen. Utan att steget här behöver vara att vända sig till civilsamhället och föreningslivet. Att det är nästa steg. Som ju då också är en utmaning eftersom det inte finns de samverkansstrukturerna. Man har också sett att utmaningen i storstadsregionerna är lika, därav att Malmö, Göteborg och Stockholm är med. Jag har min kollega från Malmö, Ulrika Renström, i salen också. Och att vi i mötet med civilsamhället och föreningar också ska få syn på vad ska vi göra för nya verksamhetsformer? Vad är det för nytt utbud som vi behöver addera till kulturskolan och där hela tiden det här erfarenhetsutbytet som jag tänker blir så viktigt när kulturskolan generellt är i förändring. Att vi hela tiden delar med oss av erfarenheter och vägar fram. Så det är liksom de kärnorna i projektet. När vi skulle titta just kring samverkan så började jag med en inventering i Kulturskolan Stockholm att vad är det för samverkan som har gjorts. Och ett sånt samverkansprojekt som stod ut och som var stort var ju just samarbetet med Streetstar Sisters. En av våra enhetschefer visste om Streetstar Sisters fantastiska verksamhet och knöt ihop ett trepartssamarbete mellan Kulturskolan, Streetstar Sisters och stadsdelen. Och har möjliggjort då att det är en mängd dansklasser som sker på Järvaområdet. För att det som ni hade, som inte vi hade, om man ska vara ärlig och hårdra, var ju kompetensen inom dancehall. Fanns inte i Kulturskolan speciellt mycket.
kunskapen om att ni fanns, inte så stor kunskap om att vi fanns, och ett förtroende och just den här förebildsfaktorn att kunna identifiera sig med den man lär sig någonting av. Så Street Star Sisters har ju varit en av de satsningarna som har gjort just tack vare kulturskolebidraget från Kulturrådet, där vi har nått nästan 16 000 barn och unga. Och det har varit över hela Kulturskolan Stockholms största delen har varit i Järvaområdet. Mia Annervall, som också är i rummet, är projektledare för den delen. Och det som har liksom, och där har det ju varit viktigt just det här med vad lär vi oss av det här och vad ska vi sen ta med oss in i kulturskolans verksamhet när den är förändring. Och en viktig sak där har ju varit att gå ut där barn och unga är. Att mycket av verksamheten har skett på skola, fritids, ungdomsgårdar. Ser det ju olika ut, tänker jag, i Sverige. I Stockholm så har det skiftat med den politiska majoriteten om kulturskolan ska vara ute i skolan eller inte. Men här var en möjlighet att göra ett återtåg. Men det har ju också varit viktigt att när det då har varit dags för uppspel och föreställningar, konserter och vernissager, så har det skett i kulturskolans lokaler. Så att på det sättet bjuda in de unga kulturutövarna, men också familj och närstående kompisar, så att kulturskolans lokaler blir även deras och att man där kan då hitta annat utbud och vara i andra konstellationer. Och något annat också som har varit viktigt är ju att i det här arbetet, dels i analysen av vilka vi når och inte når, men också i verksamheten, att det har funnits en normkritisk analys. Kulturskolan Stockholm har ju länge jobbat med jämställdhet och normkritiska frågor för att vi ska få en verksamhet som skapar lika rättigheter och möjligheter, och att det perspektivet också har funnits då i den satsningen som har gjorts med kulturskolebidraget. Och det tror jag är en viktig del, att ha den medvetenheten i det som görs. Jag är lite nyfiken nu på när den här processen sätter igång. Det blir ett stort jul, det är projektpengar, det var 16 000 deltagare. Och det blir väldigt, men vad krävs då av kulturskolan för att kunna förvalta det här vidare? Vad är det för något? Vad måste organisationen? Hur måste den utvecklas för att kunna ligga i takt med den här då? Absolut, jag tänker att det som kulturskolan behöver hitta är en flexibilitet. Att just när samverkan, önskan om samverkan kommer, så är det inte alltid, upplever jag, att vi har möjlighet att matcha det. För att våra pedagoger är upptagna, chefer, det blir liksom ett ytterligare uppdrag. Så där tror jag att vi behöver hitta delar av verksamheten som har en annan flexibilitet, så att vi kan mötas på olika platser och på olika tider som de unga önskar. Mm. Tack. Ja, tiden rinner iväg här, men vi ska ändå knyta ihop den här 40 minuten. Och vad jag är nyfiken på nu, det är ju ändå att ni har ju alla genomfört projekt på olika sätt med koppling till barn och unga och nya grupper. Och då är man ju alltid, vi vet ju att det finns ingen möjlighet att plocka upp en verktygslåda och bära iväg med och sätta igång arbetet hemma på exakt det viset. Men ändå det här, utifrån era erfarenheter, framgångsreceptet eller framgångsfaktorer. Ska vi börja med, vad säger du? Vad behövs för att kunna sätta igång ett sånt här arbete eller driva det och funka? Jag tycker man ska ha personer som alltså, är bra representanter och vet vad de alltså, sysslar med. Som kan alltså, framhäva det på ett bra sätt. Anpassa till vad det är man letar efter liksom. Hur viktigt är det vi har pratat om i flera tillfällen, där med förebilder? Eller? Jag tror att det är en ganska stor del. Det gör ju, alltså, det inspirerar ju folk till att vilja ta reda på mer eller liksom bli en del av det man presenterar. Mm. Tom, framgångsfaktorer? Framgångsfaktorer för mig har i alla fall varit i det uppdraget jag gör. Det är att inte rikta och skapa verksamheter och sen tro att folk ska vilja göra det som vi liksom caterar. Utan alltid förstå att kulturen är någonting som kommer underifrån. Det vill säga människor träffas, är kreativa ihop och det är det vi ska möjliggöra. Så att det är verkligen att vända på liksom kakan och inte
utforma ett uppdrag och berätta vad man ska göra och vad det kostar, utan vända på det. Mariella? Ja, jag tänker också, grunden är alltid det, att vi måste fortsätta fråga, fortsätta prata med dem vi vill jobba med. Det tror jag är det absolut viktigaste. Sen tänker jag också att det här med att samarbeta på så många plan, vi samarbetar också jättemycket med föreningar, studieförbund och så vidare, men jag tycker att om man måste våga börja det lilla. Det är så lätt att tänka, men alla, vi samarbetar väl allihopa med fritidsgårdar och bibliotek och så, men nej, men i många kommuner gör vi inte det steget ens, för att kulturskolan är ganska mycket vi är stora i oss själva liksom. Och gör ju mycket fantastiskt i det, men att börja med det steget, att faktiskt se liksom, i det lilla, vad kan vi göra tillsammans, för att det blir, man får olika kompetenser in i projektet, i arbetet då med ungdomar till exempel, så att det tänker jag att börja med i det lilla, vilket det nu än må vara, men små samarbete, och sen växer ju det där, och så plötsligt så har man hela civilsamhället med också. Tack, Malin. Nej, men jag tänker att det som är viktigt nu är att tänka att när kulturskolan förändras, att vi inte skiljer på liksom öppen verksamhet och den ordinarie kulturskolan och graderar det, utan här kan du börja, och sen om du är duktig också kan du få komma in här, utan att vi behöver liksom behålla att allt detta är kulturskolan. Och ett exempel som vi har från Stockholm är El Sistema, som är en del av oss, att de jobbar väldigt mycket på att de som de möter ska veta att de är en del av kulturskolan, för att alla de här barnen och unga som går på olika typer av verksamheter, alla ska kunna mötas som vuxna och säga, ja, men jag är kulturskolebarn, ja, men det är jag också, så att man inte skiljer på det tror jag är viktigt att ha med sig. Tack. Med det vill jag tacka panelen väldigt mycket för den insatsen under den här stunden. Tack så mycket. Och bara som avslutningsord då, vi sa inte i början, men jag har också jobbat då under de sista 3,5 åren med en satsning som heter Kreativa platser, som är en större strategiskt program som jobbar just mot platser med socioekonomiska utmaningar runt om i landet. Där nu finns en rad olika samverkansprojekt som pågår. Bland annat i flera av de områden vi har pratat om idag. Men någonting som vi har konstaterat är under de här 2 första åren nu, så är det egentligen 3 nyckelord som jag tycker har kommit igen flera gånger här idag. Och som jag har som medskick till er då som avslutning. Och det är framförallt tid. Det är flera av er som har sagt, men framförallt Tom tryckte väldigt hårt på att tid, det tar mycket längre tid än man kanske hade tänkt i den där planeringen för att få ihop det i det årshjulet. Tiden måste prioriteras i det här läget för att kunna få till det. 2, och kanske den viktigaste av allt, det är tilliten. Att bygga tillit, det är ingenting man bara säger åt någon att nu ska jag göra det här eller nu ska vi göra det här, utan det handlar om att göra ett gediget arbete, att bygga det från båda håll. Och 3, och det var inte minst Mariella som lyfte på, eller det har ni alla pratat om, men det var väldigt tydligt med den verksamheten, det var delaktigheten. Att utan delaktighet så är det svårt att skapa förutsättningar för att nå nya deltagare. Tack så mycket för att ni ville delta på den här stunden med oss.